Vi har en uppgift från någon av tentorna. De anser att Lena handlar för festen. Bakelse kostar 40 kronor och kakor kostar 17 kronor. Hon betalar 530, då frågan är hur många av varje sort köper hon? Och då vi ska tänka på lösningen först. Vi inför lite beteckningar. Vi antar att x, det är antal. Vi börjar med bakelser. Och y, det är antal kakor. Då vi ska se hur många man köper av bakelser, x stycken. Då kostnaden för den, det blir 40 gånger x plus kostnaden för kakor, det blir 17 gånger y. Och vi vet att hon betalar 530 kronor. Och det här är vår diofantiska ekvation som vi ska lösa. Vi ska hitta heltals lösningar för den här ekvationen. Det första som man ska tänka på, har den här ekvationen en lösning? Vi tar det här som kärna. Har kärna lösning? Och då vi tittar på den största gemensamma delaren. Om den största gemensamma delaren av 40 och 17. I det här fallet det blir 1 som jag kommer att visa sen. Alltså man kan skriva som 40, det är lika med 2 gånger 2 gånger 2 gånger 5. Och 17, det är lika med 17. De är inte delbart med varandra, de är relativt prima. Men däremot vi kan skriva det gånger 1 också. Ettan, det blir största gemensamma delaren. Men vi ska titta på ett annat metod, alltså Euklids algoritm för att bestämma det. Okej, största gemensamma delaren det är 1 och 1 delar 530. Detta betyder att därmed vi har heltals lösningar. Observera när man pratar om antal, då antalet det kan inte vara negativt. Då betyder det att x det ska vara större eller lika med 0 och y det ska vara större eller lika med 0. Det är bra att komma ihåg det. Okej, då vi har en lösning. Men först vi löser alltså homogena, det vill säga vi sätter en etta där och hittar en lösning. Det vill säga först löser vi 40x plus 17y lika med 1, sedan multiplicerar med 530 så att vi får en lösning till den här ekvationen, kärna. När vi har fått en lösning då man kan hitta andra lösningar. Det är bara man flyttar sig med hjälp av en vektor som är samma sak som k-värde minus b delat på a. Eller minus b och a. Nu, jag vill hitta en lösning för dig. För att använda det, då vi använder Euklids algoritm. Och den säger till oss att man ska skriva de här koefficienterna med hjälp av varandra
och rester. Vi kan skriva 40, det är lika med. Hur många 17 går i 40? Det är, tror jag, 2 stycken. Det blir 34. Sen vi får en 6. Nästa gång vi har 17 och 6 som de ska försöka förklaras med hjälp av varandra. Vi har ingenting med det här kvotet. 17, det är lika med vad 6, alltså vad gånger 6 plus en rest. Det är lika med 2 gånger 6, det blir 12. Och sen vi får en rest som är 5. Okej, nu det blir 6:an och 5:an som det ska beskrivas med hjälp av varandra. 6, det är lika med vad gånger 5 plus en rest. Det blir alltså en stycken 5 plus en 1:a. Nästa, det blir 5:an och 1:an. 5:an, det är lika med vad gånger 1:a och vad blir resten. Vi kan skriva 5:an som 5 gånger 1 plus 0. Och talet före 0, det är största gemensamma delaren som vi hade hittat där. Den största gemensamma delaren av 40 och 17, det är lika med 1. Ta resten före 0. Det är det här. Nu vi försöker lösa ut resterna. Lös ut resterna. Från, alltså man ska gå från neråt uppåt. Okej, det här ger 1. Det här är ekvationen. Vi kan skriva 1, det är lika med 6 minus 1 gånger 5. Okej. Och det kan vi skriva. Det här ekvationen säger att 5 är lika med 17 minus 2 gånger 6. Och det här ekvationen säger till oss 7, 6, det är lika med 40 minus 2 gånger 17. Och där vi har löst ut resterna och vi ska försöka placera med början här. Ersätta till exempel, vi försöker behålla 17 och 40 som det finns i vår ekvation. Eftersom vi vill hitta en kombination för x och y så att svaret blir 1. 1:an vi behåller. Och i den här ekvationen, vi sätter istället 5. Det är ekvationen. Då 1 blir lika med 6 minus 1 gånger istället 5. Vi skriver 17 minus 2 gånger 6. Och vi ska försöka förenkla så gott det går. Men observera, vi ska behålla de som är 17 eller 40. Och det här vi kan skriva som 6 minus 17, minus 1 gånger 17 och minus 1 gånger det blir plus 2. Det blir 3 stycken 6. 3 gånger 6. En 6a där. Och sen det här det blir 2 6, det blir 3 6. Minus 1 gånger 17. Nu i nästa steg vi ska ersätta det här 6:an. Och 6:an vi kan ersätta med hjälp av det här. Då blir 1 är lika med 3 gånger
Istället 6, vi kan skriva 40 minus 2 gånger 17 minus 1 gånger 17. Och det här ger oss 1 är lika med 3 gånger 40, vi låter det vara 3 gånger 40. Och 3 gånger minus 2, det blir minus 6 gånger 17. Och sen vi får minus 1 gånger 17. Observera, 17 finns där och där. De två kan skrivas tillsammans. Minus 6 stycken där och minus 1 stycken där. Då blir det minus 7 stycken. Då betyder att det här ger oss 1, det är lika med 40 gånger 3. 3 gånger 40 är det här. Och sen plus 17 gånger minus 7. Minus 6 stycken där och minus 1 stycken där. Och det här säger till oss att om vi jämför med den här ekvationen, x det ska vara 3 och u det ska vara minus 7. Det här ger oss att x det är lika med 3, u är lika med minus 7. Och vi får se, stämmer det eller inte. Man kan pröva här. Titta, kontroll. 40x, då det betyder 40 gånger 3 minus plus 17 gånger minus 7. Och den är 120 minus, det här det blir 119 och det blir lika med 1. Det stämmer, det är okej. Nu vi har hittat en lösning. Och jag byter papper på dig och fortsätter på nästa papper. Och vi kom fram att det här ekvationen 40x plus 17u lika med 1 har lösningen x lika med 3, u lika med minus 7. Det var en lösning. Därmed en lösning till ekvationen 40x plus 17u lika med 530 har alla lösningar som ges av x och u, det är lika med x0, u0 höger led i det här fallet gånger c plus minus b delat på a gånger n. Och x0, u0, det är det som vi har hittat. Då betyder att x och u, det är lika med 3 minus 7 gånger 530, det var 530. Plus b, b det är den, minus 17. Det som har u delat på 40 gånger n. Och n det är en heltal. Heltal. Då alltså x blir lika med i det här fallet
3 gånger 500, 3 gånger 530 plus minus 17 gånger 1, det blir minus 17 gånger 1. U, det blir lika med minus 7 gånger 530 plus 40 gånger 1. Nu det vi ska hitta 1, vad ska 1 vara? Då vi vet att x det ska vara större än 0, u det ska vara större än 0. Och det här jag skriver lite enkelt. Då blir en nolla där, 9 där och 15. 1590 minus 17 1. Och det här det blir 0. 21 om man har 2, 35, 37 minus den plus 41. Och vi vet att x det ska vara större än 0 och u det ska vara större än 0. Först jag tar och löser det. 15, 90 minus 17, 1 större eller lika med 0. Detta medför att vi flyttar 17 på andra sidan. 15, 90 större eller lika med 17, 1. Och detta ger till oss, vi delar båda sidorna med 17. 1 är mindre eller lika med 15, 90 delat på 17. Och detta ger 1 är mindre eller lika med. Och den jag räknar med hjälp av miniräknare så att det blir ganska enkelt. 1590 delat på 17. Och det blir 1, det ska vara 93,5 ungefär. 1, det ska vara mindre än det. Okej? Det vet vi från den första ekvationen, från den. Och sen, det var 1. Då vill jag se den. 41. Eller det hela alltså, 41. Det ska vara större eller lika med, vi flyttar den på den sidan, 37, 10. Detta medför 1 måste vara större eller lika med 37, 10 delat på 40. 371 delat på 4. 371 delat på 4 och det blir 92,75. Okej, och då vi ska hitta, det här är tvåan och mellan de två, vi har alltså, om vi har 93,5 här, 93 och en halv, då betyder x, 1, det ska vara mindre än det, på det hållet. Och sen på andra hållet, vi har 92,75. 75 och 1, det ska vara större än det. Och heltalen som finns mellan dem, det är bara 93. Då betyder 1 är lika med 93. Om vi placerar 1 lika med 93, då vi får svaren. 1 är lika med 93. Då x blir lika med 3 gånger 530 minus 17 gånger 93. Och det kan vi räkna. U blir lika med minus 7 gånger 530 plus 40 gånger 93. Och vi ska se hur mycket det blir då. X och Y. Då jag tar miniräknaren snabbt. 3 gånger 530 minus 17
13 under 93. Och det blev 9 stycken sådana. Och om vi tar räknar till den andra. Minus 7 gånger 530. Och det hade vi här alltså. Pump. Minus 7. Jag ska gånger, alltså 40 gånger 93 minus 7 gånger 530. Och då blir 10 stycken. Och 10 stycken av det i sorten. Alltså svaret, det blir svar 9x, det var bakelser. Och 10 kakor. Och det här är svaren, och det var alla svaren. Och i det här fallet, det var en specifik svar. Och vi kan kontrollera att det stämmer. Kontroll, vi kan göra på följande sätt. Och det kan vi göra på följande sätt. Titta här. Jag kan stoppa det här svaren i ekvationen och se att alltså det stämmer. 40 gånger x, det var 9, plus 17 gånger 10, det ska vara 530 om det stämmer. Och det här är 360 plus 170 och det blir 400 530. Och det är okej. Därför är svaret det följande. Så. Och lycka till!